Pelle Svensson, Leksand står för motståndet imorgon. Det känns inspirerande, eller? Ja, det är klart det känns inspirerande. Och det känns såklart även inspirerande i och med senaste hemmavinsten och senaste bortavinsten, så att vi känner oss på G. Har man någon nytta av att man har mött laget man ska möta en gång? Ibland har man det, ibland har man det, kanske inte det. Och i detta fallet här så är det ju, jag tror det är ganska mycket nya grejer på andra bänken i och med de har bytt tränare och förmodligen förändrat vissa grejer, så att i detta fallet tror jag inte det är en fördel. Vad har du annars för minnesbilder mot senaste mötet? Där uppe tycker vi har en bra match mot ett blekt Leksand. Vi förlorade dock matchen, men när vi åkte därifrån så tyckte vi att vi skulle ha gjort bättre ifrån oss och kanske plockat dem på någon pinne. Men det är historia och nu är det nya tag imorgon. Och nu kommer ni från två segrar. Det känns skönt att fått inleda en liten streak. Ja, det var ju en matcherna vi har vunnit innan har ju följts upp av en förlust och som du säger, vi har två segrar nu och det ska vi försöka utöka och rida på. Och det är en känsla som man vill ha med sig någon längre tid. Vad blir det för matchbild imorgon, tror du? Svårt att säga. Vi möter ett Leksand som är i en ännu längre streak med poäng, tror jag. Så att det är, även om vi är pumpade med självförtroende, så är det definitivt ett lag på andra sidan som är det också. Så att det är svårt att säga om hur det kommer att se ut. Men vad trycker ni på spelarna? Är det att spela enkelt och så som ni har gjort de senaste matcherna? Ja, det är det. Och sen gå in och njuta av kul. Har du kul så släpper du oftast loss de där nervknutarna. Och vi ska gå in och ha kul imorgon. Har det varit lite för spänt om de första matcherna här hemma, så att säga? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker mer att vi har kanske släppt loss lite för mycket och släppt på både linjer och spel och på många bitar, så att nej, jag tycker vi har känt rätt avslappnade hela vägen. Det är ett rätt så loose gäng, om jag säger så. I truppen, hur ser det ut där? Skador och sånt? Det ser bra ut. Vi har alla på. Visserligen har vi Johan Boys fortfarande avstängd en match till. I övrigt så är vi fullt gäng. Då är det bara angenäma problem att formera laget. Ja, nej, men det är klart det. Och det ger oss lite möjligheter. Men nu har vi haft en period där vi börjar känna oss, men vi börjar växa in i kostymen och jag tror inte vi kommer göra några större förändringar till matchen imorgon jämfört med de andra två matcherna. Och samtidigt har ni dubbelreggat både Karl Ernstig och Alfred så att de kan gå till och från Halmstad. Ja, de är ju här och tränar och Affe spelar ju senast mot Karlskoga i och med att Jens klev av. Men det är ju enbart för deras skull. Jag är såklart för vår i förlängningen. Men den dagen de kommer in och spelar hos oss, så har de ju definitivt mycket lättare för att färga av hos oss om man har in i ett speltempo och matchtempo. Så att det är bra att ha den möjligheten med de unga killarna och samla på dem i en minut. Vi tackar Pelle för detta och hoppas att det blir tre poäng som stannar i Ljungby imorgon. Det blir det, tack.